Hej och välkomna till Rostens garage. Ja, som ni ser i fönstren i porten där så lyser solen utanför. Och det innebär ju då att jag inte är i garaget. Men det rullar ju på en massa bilträffar. Och imorgon så är det en bilträff i Grängesberg. Där de kör med gamla tävlingsbilar från 20-30-talet. Jag tror fram till 41 tror jag är gränsen då. Och sen gamla hot rods och allt möjligt sånt där grejer. Och där är det riktigt fränt då, liksom grejer. För att det finns ju de som det är klipp i då. Så finns det de som det inte är klipp i då. Jag var uppe för 2 år sedan och då var det en som åkte med en kompressormatad Ford 34 med sidventilsmotor i. Och ja, den var det klipp i. Där han... En sån där gammal... bil liksom då som var rätt så skabbig grejer, han åkte och driftade med den där och det bara spann då liksom grejer. Ja. När han körde på tävlingsbanan då, så att det var riktigt kul att se. Den träffen är imorgon. Och den här stackan höll vi på med förra året då la ner en 7-8-9 filmer eller vad det blir då. Och sen i vintras så höll jag ju på med den grå folkvagnen, så den här stackaren fick ju ingen kärlek alls då. Och så var det till Rättvik och lite grejer med ändå. Så då åkte vi 60 mil till Rättvik och sen var vi till Katrineholm. Då var 20 mil fram och tillbaka dagen efter då. Så den har rullat en del. Men det är dags att sköta om en lite också då. Jag börjar se bränsleledningarna, börjar vi se små sprickor i, jag behöver smörja framvagnen. Jag skulle behöva byta olja i bakaxeln då. Jag har köpt en annan olja, en Redline olja då, som SAE 90-145, så det är riktigt sirap då liksom, för jag har ju han sjunger ju i bakaxeln i. Ja. Och jag tänkte att om man häller i tjockare olja liksom grejer så kanske jag klarar mig att ta till då. En bakaxelrenovering är rätt så dyr då. Och sonen har ju köpt bilen för ett hyfsat pris då liksom grejer. Men jag har ju inte fått några pengar än då. Men det är ju 2 år sedan han köpte den, eller som han sa han skulle köpa den. Men jag har fortfarande inte sett några pengar då, så jag kör ju med den så länge då. Men hur som helst, ni får väl hänga med så grejer vi lite idag då. Ja, där ser ni vad jag pratade om. Ser ni sprickan där? Och jag har på en annan slang så börjar jag få en sån där spricka också då. Och så fort man börjar se sådana sprickor, då är det lika bra att byta fortast möjligt då. Så, vi börjar med att köra den då. Ja, vi har bytt 3 slangar då. Det sitter 2 slangar till bak i tanken, men de såg jag inget fel på då, så de får väl hänga med till vinter då, nu kan tömma dem på då. Vi ska göra lite så här så. Jag vet inte om vi kan zooma det här lite då. Det är alltså små sprickor. Jag vet inte om det syns på filmen, men det är små sprickor överallt i den här slangen då, så att det var väl dags att byta den här. Nästa år så hade den garanterat varit helt paj liksom. Och då har jag en ny slang nu då, och den står att den ska vara godkänd för E10 då. Och det är till båtar då. Så vi får väl se om den håller bättre då. Den här har jag haft i 3 år nu då, slangen då. Här har vi bakaxeln då. Och det finns ju ingen här någonting, utan det sitter på sidan om här då. Och det är en fyrkantstapp då. Och jag har någon sån här sats då för oljepluggar. Och så skickar du vad det är det där. Och sen får man suga ur oljan, men oljesug då. Och jag har en vanlig sån här pump som man drar i bara. Så att det är inget märkvärdigt då. Utan vi tar väl och gör det här så får ni se sen när vi börjar slå på olja då. Lite taskigt. Här har vi ju plugghålet då.
Men då har jag alltså sugit ur alltihopa med en sån här. Och sen har jag en till som är lite kryare då, som jag inte har gammal dålig olja i, utan jag kan få det nya fyller på då. Och jag ska fylla på med den här då. SA85-140, så det här är sekt då. Ja. Och se om det blir någonting lite tystare då. Det är ingen patentlösning, men det är ett försök i alla fall. Jag pratade med killarna som säljer det där och då sa de att det där kunde fungera. Så, vi stoppar ner den här i här. Och han är lite dålig den här sugen då. Så att det går åt, man får bara upp ett par deciliter åt gången då, men bakaxeln rymmer ju inte jättemycket då. Och sen är oljan seg så man får vänta då. Men ja, förr eller senare så är det fullt. Så, och så kör vi i hålet här då. Och så trycker vi, får i någon deciliter eller två till då. Ja, vi fortsätter med det här tills det kommer upp och blir fullt hit upp då. Nu ser vi att det kommer börja rinna här sen då, ner i baljan då. Ja, ni har ju hört förut, ni som har följt mig på kanalen, att jag gillar ju smörjnipplar, och det har jag lite, har jag några sitter här då. Så att vi ska peta i lite fett i dem då. Så där. Har det krypit ut här. Vi torkar den lite här då, så att vi inte samlar upp massa grus i det här då. Och att det ser inte så snyggt ut då. Och så har vi en smörjnippel sitter på ner till här någonstans. Där sitter den. Nej, det var ingen smörjnippel. Där är ju satt dem. Och då brukar det komma ut med det här lagret som sitter här då, så kommer det ju fram nytt fett. Det är smörjt med svart fett en gång i tiden, den här grafitfett då. Nu kör jag med gult, vanligt smörjfett då. Ja, det är lite kladdigt här, men vi får sanera lite här sen då med papper. Ja, knutkorsen har vi lyckats smörjt det ena knutkorset, det andra knutkorset. Vi skruva den hela kardan för att smörja, och i och med att vi ska åka med bilen här snart då, så gör vi inte det, utan det får bli en annan dag som vi hissar upp en bak och lossar kardan i bakänden då, och sen så smörjer och stoppar upp kardan och skruvar fast den igen då. Så det var väl allt från den här filmen då. Vi har fått i olja i bakaxeln då, och jag har ju haft lite samarbete med någon som sitter och flinar och håller kameran då. Nu skakar det sig för att hon skrattar hon. Hon vill ju inte vara med på bild då. Ja.
Men ja, vi har olja i bakaxeln, vi har motorolja och växellåsolja gick vi igenom när vi åkte till Rättvik då. Vi har kylväska, vi har smörjt framvagnen, alltihopa där, så att ja, vi är nog klara för att köra. Vi ska dammsuga bilen invändigt. Det är väl det, och tvätta rent rutan, för den är ju alltid fullt med fåglar, eller vet du, här insekter då. Det ser ni ju här att det blir insekter. Allting som är platt, vindrutan är ju platt, samlar ju insekter så det står härliga till då. Men ja, det var allt från den här filmen. Hej då!